Natov här. Och då smäller det. Mycket vackert 1-0-mål. Natov assisterar Jiri Kornej. Ja. Det fanns en anledning till att flagga och varna för Kornej. Vackert framspelad av Natov. Första kedjan levererar direkt i Tjeckien. Kornej, målskytten som spelar i Mladá Boleslav normalt i den tjeckiska ligan. Vackert framspelad av Natov. De här två är ju inte klubbkamrater normalt sett. Natov spelar ju i Tatran Strezovice. Men den här kedjan har ju...